Nästa program här i Kanal 5, Nattbio. Låt oss då inleda det nya året lite nostalgiskt med David Millers Leve hjälten, Hail Hero. Och det är lite extra kul med den här filmen, för det är filmdebut för två män som har blivit, en har blivit en gigant inom Hollywood, den andra har blivit någon slags tv-seriekung. Det är Michael Douglas och Peter Strauss, där vi möter dessa unga herrar i en film som handlar, den utspelar sig lite i skuggan av Vietnamkriget. En ung man som bestämmer sig för att åka till Vietnam och försvara sitt land, fastän föräldrarna inte riktigt känner att de vill kanske förlora sin son. Spännande drama, tidigt sådant. Gordon Lightfoot sjunger ett par fina sånger i filmen. Och filmen heter Leve hjälten, och nu ser vi den. Och då ska man ha lite godis när man tittar på film, eller hur? Så jag tar med en liten pralin här och säger mycket nöje med Leve hjälten. Den här filmen rekommenderas från 15 år